10 5 4 3 2 1 kör! Start höger 2 minus vägskäl till vänster 4 minus 80 vänster 4 till vänster 4 minus krön i vänster 4 till höger 2 plus lång över krönsten inner till vänster 3 minus till vänster 2 plus höger 2 halv lång öppnar till vänster 4 minus till höger 2 plus över krönsten inner till vänster 2 halv lång 80 vänster 3 minus halv lång till höger 4 öppna över lyft till höger 4 till höger 4 minus öppna över krön till höger 4 över litet krön till vänster 4 över stort lyft höger 1 i vägskäl till vänster 2 till höger 2 80 pass krön vänster 1 i vägskäl genom tunnel mycket smalt omgående vänster 1 asfalt till höger 2 plus till vänster 4 i höger 4 minus över krön till vänster 2 minus till höger 2 minus extra långnyper något till lyft till höger 2 till vänster 4 minus halv lång mål krön hallå så ja det var smalt jävlar jag tror jag skulle ta sidan där.